Hej och välkomna. Vi ska prata lite med Glenn Hussein här. Hörs jag? Sådär va? Sitter det någon grej? Nu är det bättre. Där var det. Okay, okay. Jag tänkte prata lite med Glenn om sociala medier, fotboll och Göteborg i allmänhet. Jag heter Marcus Vulkan och är sportkrönikör på GT. Du, det var i grevens tid att du kom hit. Ja, men jag brukar hålla tiden. Med 30 sekunders marginal. Ja, men jag är en sån här tidsoptimist. Du, Glenn, första frågan. Vad jobbar du med egentligen? Ja, det var en jävla bra fråga. Ja, men jag jobbar mycket för Unibet och är ute mycket med resor till Liverpool. Står och tjatar på en scen där i en timme på Anfield med ett resebolag. Och massa konstiga saker, olika tv-program och sånt där, så att jag lever ganska gott. Jag njuter där på dem. Kan du berätta hur en vanlig vecka ser ut på ett ungefär? Ja, det är väldigt olika. Jag kan vara i Kalmar en dag och sen åker vi till Barcelona och kollar på match i 3 dagar. Och det är så det är ungefär. Inga inrutade dagar, utan jag njuter fullständigt. Låter som och jag fattar inte varför det har blivit så nu. Alltså jag trodde att det skulle ta slut liksom någon gång, men nu är det ju inte värre än någonsin, men det är bättre än någonsin. För 7 år sedan, 2009, skrev jag en artikel om dig. Att du var tvungen att gå till Arbetsförmedlingen och att du fick gå på A-kassa. Hur upplevde du den perioden? Ja, det var inga större problem. Jag jobbade på TV3 då i 19 år och Viasat Sport. Och sen ville de ha ett nytt ansikte i TV-rutan. Och nya röster och sådär, så att de sa att nej. Nu ska vi ha nya gubbar, så att du får gå. Okej, okay, inga problem, det fattar jag ju. Men det jag inte fattar var, vad fan ska jag göra nu då? Så jag gick ner till Arbetsförmedlingen. Först gick jag på fel ställe, för jag gick ner på ett ställe på Kungsgatan. Där det var en arbetsförmedling. Och där var det, ja, jag vet inte, teaterfolk och sånt. Nej, inte min grej. Och sen gick jag ner på ett annat ställe, jag kommer inte ihåg vad gatan heter ännu. Men hon som tog emot mig, hon sa, vad fan gör du här? Ja, men jag kan väl gå hit som alla andra, vadå? Det var inget problem. Så att det var väldigt uppståndigt, bara för jag gick ner till Arbetsförmedlingen. Vadå? Vad är grejen? Jag har inget jobb, vad fan, jag måste ju söka jobb. Men sen gick det bara 2-3 veckor, så fick jag jobb på Matchmagasinet, ett fotbollsmagasin, en tidning som ligger på alla stadionbutiker runt om i Sverige. När man går in på stadion så står det ett tidningsställ och där står Matchmagasinet. Där fick jag ett jobb av Patrik Hed, så vi räddade med mig i början och sen har det bara rullat på. Så att jobb är inga problem idag. Det är hur suverän som helst. Och nu syns du precis överallt. Alltså. Hur kommer det sig? Ja, det får du fråga någon annan. Jag har ingen aning. Jag tror att jag är mig själv bara. I alla lägen. Jag spelar ingen roll. Liksom att om jag träffar kungen eller en utliggare så är jag precis likadan. Det är jävligt enkelt att säga, men jag tror att det ligger mycket i det. Att man inte liksom kaxar upp sig eller typ att vem fan man än möter så är man ju till mötesgående. Jag försöker vara trevlig till alla människor, för alla så är ju jävligt trevliga mot mig. Och då är jag trevlig tillbaka. Senast igår så var det några gymnasieelever som skrev till dig på Twitter och ville att du skulle vara med och spexa på deras skolfoto. Och du lät pigg på det direkt. Ja, det är inga problem. Jättegärna. Om det funkar i tidsmässigt så, det är inga problem. Men det är ju inte alltid det funkar. Utan man får säga nej till vissa saker då. Men jag ställer upp på det mesta. Framförallt välgörenhet. Imorgon ska jag spela en match i Skövde för Cancerfonden. Det tycker jag är jävligt viktigt. Sen vilken välgörenhet det är, det spelar ingen roll. Utan jag ställer upp på det mesta om jag har tid. 203 000 följare på Twitter. Det är ganska många det. Ja, jag vet inte varför riktigt, men det är kul, det är jättekul. Det är inte så att jag jobbar för att det ska bli mer och mer, utan det bara kommer. Liksom. Det är väl något tecken på att man gör bra saker, att man skriver bra. Sen är jag jävligt noga med att det jag skriver, att det inte är någon jävla bluff eller någonting. Och sen matchar man det med historier. Jag tycker det är rätt kul faktiskt. Det är gött att skratta emellanåt. Eller vad tycker ni? Bra.
Det är inte kul att bara tycka att allting är jobbigt och september, november, oktober och vad tråkigt vädret. Lägg energi på sånt man kan göra någonting åt. Inte vädret. Jag läste idag att din polare Ralf Edström, han tyckte att man skulle ha alkoholås på mobiler apropå några nattliga fadäser på Twitter. Hur ser du på det? Nej, det tycker jag väl inte, men det är ju upp till var och en. Han har gjort ett par snedtramp, om man säger så. Jag tror inte att jag har gjort det. Sen att jag skrev någonting om svarta pengar en gång där, men det var bara för att jag tog ett kort och skulle visa att jag äter pyttepanna och ägg, bara för Blåvitt spelar fotboll nu. Och det, när jag uppväxt med Blåvitt, när vi vann SM-guld och Europacuper och grejer, så käkar vi alltid pyttepanna och ägg. Det var bara att det stod en liten rad ovanför där i almanackan. 30 000 svart stod det där. Och, vad och det var ju inte meningen att det skulle komma med. Och jag fattar inte varför jag skrev det överhuvudtaget i almanackan. Jag har aldrig gjort det förut. Men det får man skit för nu antagligen när året är slut. Vad är förklaringen? Du får berätta bakgrunden då. Vad sa du? Du får ju berätta bakgrunden då. Bakgrunden? Till, menar, till varför du skrev så? Nej, men det är alltså det enda gången jag har skrivit upp överhuvudtaget vad jag får för ett jobb. Och just den jävla gången när pyttepannan och ägget var där, så låg den lilla jävla grejen ovanför. Det blir fel. Man gör misstag, det gör man. Men vad fan, det är inga problem idag. Vad har du fått för reaktioner på det? Mycket olika, mycket roligt. Jävla idiot, dåre, vad fan gör du så för? Men jag får väl den stora smällen sen när skattemyndigheten är på mig sen. Men det får jag köra. De kan inte bevisa någonting. För det står ingenting om vem eller vad eller hur. Eller. Och vem gör inte det? Har ni inte tjänat svarta pengar någon gång? Ja, tack. Fy fan vad gött. Ja du Glenn. kan det bli för mycket livet i offentligheten? Jag har inga problem med det. Alltså det är mer problem med de som är runt omkring. Att man, om man går in på Liseberg exempelvis, så tar du en halvtimme innan man kommer till första attraktionen, bara för man ska snacka och tjata. Och jag är ju den typen som tar åt mig alla. Jag har inga problem med det, men de andra tycker det är lite jobbigt. Eller om man sitter på en restaurang eller så och det ska tas kort och sånt där. Vad fan, de är ju gottrevliga. De ska komma fram och herregud, vad ska jag... Kan inte be dem dra åt helvete. Det går ju inte. Vilken är den vanligaste frågan du får av folk du möter på stan? Har du lust att ta en selfie? Och det lärde jag mig för ett år sedan, typ, vad ett selfie är för någonting. Jag har inte en jävla aning vad det var för något. Och sen kan man tydligen ha sån här stänger och grejer som man kan... Selfie-pinne? Ja, ingen aning. Stänger du av helt någon gång? Från Twitter och... Ja, på nätterna när jag sover, då stänger jag. Men jag är inne på Facebook en gång i veckan. Och så kollar man allting som har hänt och så skriver man lite grejer och så. Men Twitter är jag på rätt ofta. Om jag kommer på något genialt så skriver jag det. Eller om man ser någon match, eller det är mycket Liverpool, Frölunda och Blåvitt. Det kan man säga, ja. flera av dina barn lever också ett liv i offentligheten. Vad har du gett dem för råd? Att vara sig själva, bara att inte kaxa ur och tro att man är någonting, utan var trevlig mot alla andra som du vill behandla själv. Det är inga problem. Det är sunt förnuft. För fan, det är inget svårt. Jävligt enkelt. Istället för att spela någon roll då, att när man möter den personen så ska man möta den personen, så kan man vara någon olika roller då. Jag har mött kungen på Stockholms slott en gång. De har ju såna här fyra sittningar varje år. Eller hade i alla fall. Och då var jag lyckligt lottad att vara där ett år där, 1988 tror jag. Och då var det ju alltså typ 400 pers. Det var greven av äppelstolpe och så satt jag bredvid någon annan jävla nisse där som uppklädda som fan. Och så tog det 3-4 glas vin, så släppte de av den här grejen och så var de som vem som helst. Och sen det jag skulle komma till var att helt plötsligt kommer in en gubbe med en stor jävla käpp. Så här, vad heter de? Kräkla eller vad fan heter de? Eller vad heter det? Ja. Banka i bordet. Nu serveras groggbordet. Okej. Och alla rusar i bara. Och så kommer hon fram med Taras Wahlberg och säger, önskas det talas med konungen? Och jag blir helt ställd. Nej, vad vill han mig? Sa jag till henne då.
Och jag skulle naturligtvis sagt, ja för fan, jag ska gärna prata med han. Men jag var helt ställd då, jag var helt blockerad. Så jag säger bara att liksom, vad vill han med någonting? Det lät ju jävligt arrogant, men det var inte meningen. Ja, det var kul att snacka med gubben, han verkar rätt skön. Är det någon i publiken som har en fråga till Glenn, så är det bara att flika in. Det är ingen som vågar. Vi kan ta det i slutet sen annars. Är du mest känd som fotbollsspelaren Glenn Hysén eller den där glada göteborgaren som dyker upp lite överallt och säger ha det gött? Fotbollsspelare är ingen som är under 30 vet att jag spelar fotboll, utan det är Antons farsa, han vann Let's Dance 2 gånger, det är Tobias farsa, han spelar i Blåvitt. Det är väl det man är mest känd för nu, och sen även jag höll ju på i 6 år och spela in de här tv-spelen på FIFA, fotbollsspel, och snacka då under matcherna då. Så det kom fram en kille på stan under tiden jag höll på med detta. Han kanske var 12-13 år kanske. Så säger han, fan, du dissade mig igår på FIFA. Jaha, vad menar du? Nej, jag sköt ett skitbra skott, sa han. I ribban, ner på mållinjen, och du säger, det kan ju fan min farmor gjort bättre. Och då blir det ju fel, liksom, de som sätter in de här grejerna. Det är ju inte mitt fel att det blev fel. Men jag fick skit för det. Av en 12-åring. Du kunde säkert snacka dig ur det om jag känner dig rätt. Det löste sig. Ja, Göteborg, Glenn. Vad är det bästa med den här staden? Allt. Det finns ingenting som är negativt med Göteborg. Alltså, om man ska gå in på detaljer så... Det är inte roligt det som händer i vissa stadsdelar med... pistoler och skit och bränna bilar och allt skit som händer. Det är ju inget roligt. Men i övrigt tycker jag att det är helt suveränt. Det finns ingen bättre stad. Människor är glada och trevliga och underbara. Så att, och så är det jävligt nära till allting. Stockholm är ju utspritt för fan överallt. Mm. Hur har Göteborg förändrats sen du växte upp på Hisingen? Det har blivit mer våldsamheter. Det är pistoler och det är massa vapen överallt och skit, och det är väl det som är den största skillnaden. Jag snackade med Janne Josefsson för 2 veckor sedan kanske. Vi hade med honom i en podd som vi kör, och han sa precis likadant. Fan, när vi växte upp i Biskopsgården så var det ju lugnt och stilla, och visst fan hade man liksom fight med någon, men det var det en sån smack, smäll på käften och sen var det bra. Nu skjuter de ihjäl varandra. Det är ju helt sanslöst. Jag vet inte vad fan det är frågan om. Jag kan ju tycka så här att... Nu är vi inne på känsliga saker här, men... Ge polisen mer rättigheter. Ge dem lite mer... Ge dem lite mer betalt för fan, så de tycker att det är kul att jobba. För att är det en polisbil så kör de omkring i Biskopsgården lite mer oftare. Eller poliser som inte går omkring kanske. Det är lite att ta i, men... Då kanske de här brottslingarna kanske tänker lite... Oj, det här är inte bra. Men det finns inga resurser. Det är så jävla tråkigt. Är det lite tuffare tag som du efterlyser, eller? Ja, definitivt. Eller tuffare tag, men att visa, alltså ut och kör i områdena där det är som värst. Så kanske de, om någon tänker, jag kan ju bara gå till mig själv. Om jag är brottsling, då tänker jag, nu ska jag fan råna den butiken. Men är det en polisbil som kör omkring lite grann hit och dit, så kanske du ångrar dig lite, det är inte värt det. Det är bara en liten del av vad jag tycker. Hur ser ditt privatliv ut annars? Det är väldigt bra. Jag bor ihop med en kvinna som heter Camilla. Vi har precis skaffat en ny lägenhet i London. Och mår skitbra. Sen är jag ute och flyger och far som olika. Nu är jag här. Imorgon ska jag till Skövde på en match. Spela fotbollmatch. En fotbollsmatch imorgon. För Cancerfonden uppe i Skövde. Det ska bli skitkul. Det är jag, Thomas Ravelli, Mats Gren och Ralf Edström. Han ska inte spela för han har inte den fysiken riktigt nu. Nej. Men han är ledare. Så det är så veckorna ser ut. Man gör olika saker. Jag tycker det är skitkul. Jag njuter fullständigt. Vad har du för relation till dina barn som numera är vuxna allihop? Jättebra, jättebra. Men de har ju lite problem att jag har skiftat damer så ofta. Det är lite problemet. Och jag kan tyvärr inte hjälpa det, men...
Jag har skilt mig två gånger och de är väl så där nöjda med det. Men ja, så länge jag mår bra så tycker de att det är okej. Kan du förstå dem på något sätt ändå? Absolut, absolut. Men det är ändå mitt liv på något sätt, så att de ställer upp. Det är inga problem. Sen kan man ju tycka och tänka om exempelvis som det var ju lite bökigt kan man säga när Anton kom ut som homosexuell. Det var ju inte, ja. Det är inte varje dag man upplever sånt. Men jag har inget problem med det. Det är fan, han är min son. Jag älskar honom ändå. Vad fan, det är skit väl jag. Sen hade han en plan B faktiskt. Om jag inte ska acceptera att han kommer ut som homosexuell. Det gick jag lite snett tror jag. Han hade plan B att flytta till en kompis om inte jag accepterar honom. Du vet det här med macho-grejerna i omklädningsrummet, fotboll, hockey, handboll, vad fan det nu är. Och då tänkte jag, vad fan tror han om mig? Alltså? Skulle jag tacka nej till honom bara för det? Det kände jag lite kymigt så. Vad fan säger han? Men det är helt okej idag. Det är lugnt. Och han bodde hemma hos dig fram till ganska nyligen, eller? Ja, han tog min lägenhet i Lund, ja. Exakt. Så nu har vi fått en ny lägenhet i London också. Och folk har ju ringt och frågat, vad fan, det är bara att ringa någon och säga, kan jag få en lägenhet? De tror att det är så enkelt liksom. Jag är inte den typen som ringer upp till Ernst Rosén eller till Stena Fastigheter och säger, hej, jag heter Glenn Hussein, kan jag få en lägenhet? Aldrig i livet jag ska göra det. Aldrig. Utan man får ju Camilla då, som jag bor ihop med nu. Hon har ju varit ute på det här, vad heter det? Boplats.hem, eller vad heter det? Ja, vad fan det heter. Hon har varit där i 6 år. Och vi sökte 22 lägenheter. Men då fanns det ju folk som hade stått där i 10 år. Visst fan, då ska de ha förtur naturligtvis. Så att vi har kämpat. Det är inte bara att knäppa med fingrarna och säga bara, nu har vi en lägenhet. Sen om jag förstår saken rätt så är väl Camilla inte riktigt lika fotbollsintresserad som du är, eller? Hon vet ingenting. Om fotboll. Hon vet inget om sport överhuvudtaget. Men hon har tränat som... hon har varit bodybuilder. En gång i tiden. Och det kan man ju säga, för hon är rätt stabil liksom. Men hon har ingen aning vem Maradona är. Det vet ju alla vem det är, eller? Vet ni? Tobi Nilsson, alla vet vem det är, eller? Ja, gött. Härligt. Men det vet inte hon. Vi hade en podd igår med Magnus Wislander. Vem är det, säger hon. Världens bästa handbollsspelare genom alla tider. Han är från Göteborg. Helt sjukt. Men hon är god ändå. Din son Tobias hemma nu efter ett par år i Kina. Han spelar i Blåvitt igen. Hur tycker du att han sköter sig? Han har skött sig väldigt bra tycker jag. Sen har han suttit på bänken i 5 eller 6 matcher och kommit in sista kvarten. Och det är inte mycket man kan göra då. Så jag tror att det var... Han har ju varit skadad lite grann också. Han slog ju höften mot de här polackerna i Euroleague där också. Så han hade en problem med baksidan. Men nu fick han spela ganska mycket igår mot Örebro och gjorde 2 mål. Så att jag tror nog att de gärna ser honom i första uppställningen till nästa match på måndag. Ja, har vi någon publikfråga där, ja? Boktips för dina gymnasieelever. Åh, jävlar. Där är jag borta. Men nu kan jag ju egentligen bara fotboll då egentligen. Men det finns väldigt många bra fotbollsböcker. Det finns en, om de vill skratta lite i alla fall. Då finns det en bok som heter Galna målvakter. Skriven av Petter Karlsson. Jag tror att han är här någonstans. Någonstans här. Det handlar om galna målvakter som är jävligt rolig. Och sen kan du även skaffa en bok som heter Off the Brink med Paul McGrath som var total alkoholiserad men spelade i Premier League i högsta divisionen i England. Och han fixar detta samtidigt som han spelar fotboll. Det är helt otroligt hur man löser det alltså. Han kunde åka iväg till Mallorca en vecka och dricka sprit i en vecka. Och sen komma tillbaka till Premier League och vara bästa man på plan. Det är helt sjukt. Men jag förstår att alla gillar ju inte sånt här. Men
Det är två tips i alla fall. Matteböcker och sånt där? Nej, nej tack. Nej. Ja, har vi en sista publikfråga också? Du ser sugen ut där, ja. Ja. Är det vad? Är du cool? Om jag är cool? Ja, jag tror det. Hur gör man när man är cool då? Som man såg då? Swag. Där. Ja, fan vad gött. Underbart. Ja, jättebra. Du, en sån dam ska man... Jävla, hon kommer att bli något. Ja, Glenn Hussein, hörni.